Tessék, van itt áll, igen. Vi har tjejerna ur blocken, 100 meter löpta kan vi konstatera att det är Rakel Rosshagen, Hässelby, som har riktigt offensivt och har kommandot här. Tittar lite på den häcken, men behöver inte tappa mycket på det ändå. 200 passerar vi där runt 28-29 sekunder.